Regeringen har idag presenterat nya satsningar ur höstbudgeten. Enligt Stefan Löfven är regeringens kommande budget den största klimat- och miljöbudgeten i svensk historia. Hur kommenterar du det påståendet? Miljö är ju oerhört viktigt, men det Stefan Löfven inte talar lika högt om, det är att han gör det dyrare att jobba för över 1 miljon människor. Och att han nu överger ansvaret för svenska starka finanser. För det gör man ju om man lånar till sina löften, vilket Stefan Löfven gör trots att svensk ekonomi är stark nu. Vi har helt andra ambitioner än allianspartierna när det gäller att vårda klimatet och naturen, sa finansminister Magdalena Andersson. Ligger det något i det? Nej, det tror inte jag stämmer. Vi började under alliansregeringen att satsa ordentligt och nära nog fördubbla underhållet i tågen till exempel. Det är otroligt viktigt för miljövänliga transporter. Miljöbilspremier och sånt är också viktigt. Men det är ett stort problem för svensk ekonomi och för jobben och för Sverige framöver att överge ansvaret för starka offentliga finanser. Därför att om man börjar låna till sina löften nu när vi har högkonjunktur, hur ska Sverige då klara krisen när de kommer? För det gör de. Och för det tar inte Stefan Löfven ansvar. Men om nu klimat- och miljökrisen är så allvarlig som många hävdar, måste vi då inte tänka oss att man faktiskt kan låna lite pengar för att rädda klimatet? Det är viktigt att satsa på miljö och klimat. Det är därför vi gjorde det under alliansregeringen. Det är därför Sverige också är ett av de länder som satsar mycket på det här jämfört med andra i världen. Och det är bra. Men man måste alltid prioritera om man leder en regering. Och om Stefan Löfven väljer att överge ansvarsfull finanspolitik, vad gör det med den starka svenska ekonomin och vad gör det med våra möjligheter att bryta utanförskap, klara tryggheten där bilar brinner och hur ska vi klara kriser när de kommer? För det gör de. En sak jag har med mig från resan jag är på nu är ju oron i världen där, som orsakar både terrorism och flyktingströmmar. Ekonomin kan ju utsätta oss för nya kriser igen. Om vi då har lovat bort vår starka ekonomi i högkonjunktur, hur ska vi kunna klara att möta värre kriser när de kommer? Det låter på dig som att Moderaterna inte kommer att satsa lika mycket i sin budget på klimat och miljö. Är det korrekt uppfattat? Nej, fördubblingen av underhållet på järnväg till exempel gjordes ju under den regering vi ledde. Det är väldigt viktigt för Sverige. Och vi kommer ju ge besked i vår motion om några veckor om hur vårt hela alternativ ser ut. Men en sak som kommer vara med där, det är att vi aldrig tänker överge ansvaret för starka offentliga finanser. Det är det som är den stora skillnaden mellan mig och Stefan Löfven. Statsministern, han talar återkommande om sitt samhällsbygge. Hur ser du på hans tal om ett samhällsbygge? Det är ett sätt att med vackra ord dölja att han faktiskt försämrar svensk ekonomi att klara sig i kriser. Jag tycker vi ska vara rädda om att Sverige är en stark ekonomi, ett väldigt bra land med väldigt bra välfärd där vi också har råd att satsa på miljön. Men om man lånar i högkonjunktur till löften och om man överger ansvaret för svensk ekonomi, för styrkan i svensk ekonomi på det sätt som Stefan Löfven gör nu, då försvagar man Sverige på längre sikt och det är jag orolig för. Har Stefan Löfven, som du ser det, tvingats till eftergifter när det gäller Miljöpartiet? Varför Stefan Löfven överger ansvaret för starka svenska offentliga finanser, det tycker jag han ska ta ansvar för själv. När man leder en regering måste man kunna ta ansvar för helheten och där tycker jag det ska ingå ansvar för starka offentliga finanser.